Jag har skrivit en låt och jag ska släppa den om 2 veckor. Det är en kärlekslåt till mina vänner, för det är ju typ den enda relationen som varar. Am I right? Jag tänkte spela upp en a cappella version av den. Nu får ni säga om ni gillar den. Here's to all my friends, till the end, friends. Here's to all my friends, and the